jag kommer lite till ro med mig själv att ju mer man tänker på att jag vill försöka slå mig in i ett landslag eller att jag vill spela Champions League igen, så känns det som att det inte riktigt närmar sig, utan jag tror att jag måste försöka prestera som jag gjorde här idag varenda vecka, och då kommer jag kunna närmare. BTV passar på med 11 frågor om då, nu och sen med Felix Beijmo. Känns det okej? Känns jättebra. Hur hade man sagt på danska? Jag pratar inte danska, jag kör engelska eller svenska, så... Ja, vi återkommer till det. Allra först, läget nyligen 27. Verkligen nyligen 27, igår. Nästan inte förstått det själv, tänkte jag säga. Men det brukar bli födelsedagar på träningsläger de senaste åren. Så att, ja, det var väl inte den mest sprakande födelsedagen igår. Men ja, det var trevligt ändå. Och i livet, fotbollslivet? Rullar på bra. Precis 2 år nu här i Århus. Trivs jättebra. Kul lag, kul fotboll, kul liga. Så att, det är bra. Mer om det. Laget till att börja med. Det är lite Europa, häng på toppen. Slog AIK här. Hur bra är ni? Ja, jag sa att det var rätt intressant att möta AIK idag, för att vi skulle få en liten sådär värdemätare gentemot ett svenskt topplag. Kändes som att vi stod oss bra, vi vann rättvist. Så att, ja, vi är bra. Ligan som sådan. Beskriv den. Men det är en bra liga som står sig bra. Lite mer intensivt, lite mer fysiskt. Europeiskt spel, om man kan säga det så, gentemot allsvenskan. Det har varit ett ganska stort fokus i Sverige på speluppbyggnad, taktiskt med bollen senaste tiden. I Danmark är det lite mer fokus på hur man faktiskt ska göra resultat och vinna matcherna först och främst. Och därefter utveckla spelet och taktik och sådär. Så det skiljer sig lite på det sättet. Vem är det som sätter den nivån och den riktningen, skulle du säga? Det är väl såklart klubbarna som vill åt resultat, vill mäta sig med de största klubbarna i Europa och sådär. Tycker det var ganska kul idag, matchen mot AIK. De är ett lag som spelar rätt fysiskt och vill vara ett sånt typ av lag i Sverige. Och så sprang de in i oss som är ett sånt typ av lag i Danmark som är på en lite högre nivå. Och då kändes det som att det var en liten chock för när inte deras intensitet riktigt funkade mot oss. Ja. Så där är passningen från före Djurgården till AIK att ni inte är riktigt på vår nivå? Nej, inte... Jo, jag hörde det. Nej, men det var mer att jag tror att de blev lite chockade. Men vi pratade också om det innan, att vi vet att de är ett väldigt fysiskt duktigt lag. Så vi ville verkligen se till att vi var med på den biten och sen kunna leverera en bra fotbollsprestation. Går det mer åt det fysiska? Ja, det gör det. På vilket sätt? Men det är väldigt mycket, vi kör väldigt mycket fysisk träning, dels löpning och styrka i gymmet, och sen försöker vi addera bra fotbollsträning och taktisk flexibilitet och bra taktik och teknik på det. Så det blir ett helhetskoncept på det sättet som är lite mer, ett helhetskoncept lite mer i Danmark. Så nu är det bara, Brönnby, Silkeborg och Nordsjälland kvar som rullar boll? Ja, där nämner du de enda 2 konstgräslagen i Danmark, Silkeborg och Nordsjälland. Och det är väldigt tydligt att det är de 2 konstgräslagen i vår liga. Är det som gör spelsättet mycket? Sätter spelsättet? Jo, men absolut. Jag tror att det färgar ligan väldigt tydligt. I allsvenskan det är lite för många konstgräslag, eller det är för många konstgräslag. De spelar en annan typ av fotboll. Du får inte riktigt duellspelet på samma sätt. Du kommer inte in i press, det blir inte lika fysiskt. Det har försvunnit lite mer i Danmark där det är mer naturgräs, bra planer. Men då har du som sagt de 2 lagen som är kvar. Brönnby också ett duktigt lag som försöker spela en fin fotboll. Hade alla gräsplaner varit så här så? Ja, då hade det inte varit något problem, kan jag säga dig. Men nu är det februari i Danmark och Sverige när vi kommer hem, så då är det lite annorlunda. Nu kommer vi till danskan. Hur är den? Den är helt okej. Jag förstår det mesta och jag kan... ibland kör jag lite halvbrytning sådär, svensk-danska, men jag kör mest engelska. Jag tror du hörde på planen nu att det är mest engelska som surras från min sida. Det känns lite mer bekvämt. Du är född 98 och på danska heter det? 8,5. Exakt! Tror jag. Ja. Jag har ju kollat upp det. Ja. Men jag är med. Alltså jag kan danska. Man räknar tjog. Ja, precis. Men jag väljer ändå engelska. Det här AGF-äventyret är enligt kontraktet 1 år till. 1,5 år till. Precis. Ja, det är inte så lång tid. Samtidigt som det såklart är lång tid. Men det är lite mittemellan. Vi får se. Jag trivs jättebra och kör på här och har fokus. Sen får vi se. Klubben har inte
har inte börjat prata med mig om någon fortsättning. Så jag tänker det är väl upp till dem och om de vill sätta sig ner får vi göra det och diskutera. Jag har haft några utlandsäventyr som inte blev som jag tänkt mig. Men jag tror också det är någonting som har gjort mig rätt stark mentalt där jag är idag. Så att jag är också sugen på att testa någonting framöver. Så att det är någonting som man tar med sig och bygger på erfarenhet och blir starkare. Du har berättat en del om det här, om hur du har mått tidigare. Kan du beskriva med lite mer distans? Ja, jag mådde väl inte superbra för några år sedan när jag var i Tyskland. Väldigt tufft fotbollsmässigt, också tufft psykiskt framförallt. Mycket problem i relation till mat, prestationsångest. Jag tror det är någonting som många fotbollsspelare lider av och elitidrottare och även högt presterande människor inom yrkes- och näringslivet. Så det är tyvärr någonting som finns bland oss alla. Jag framförallt hade problem med prestationsångest i tät relation till matcher. Om jag fick i mig fel näring, fel mat och sånt så gav det mig väldigt mycket stress och ångest. Jag trodde att det skulle påverka min prestation både tekniskt och fysiskt. Vilket jag sen mer och mer insåg att det mer var hjärnspöken. Bra hjälp med folk runt omkring mig. Bra flickvän som jag har haft länge som stöttar och hjälper. Väldigt sund familj som inte pushar utan mer är stöttande och förstående. Så jag känner att jag är på en bättre plats nu mentalt och presterar också mycket bättre på fotbollsplan när jag är på ett bättre ställe mentalt. Ett enormt stort ämne, komplext sådant. Ditt bästa enskilda tips för att hitta vägen framåt, utåt? Det är att våga prata. 100%. För det är väldigt många som har den här typen av hjärnspöken. Många som har prestationsångest, mentala svårigheter. Och det är inget fel med det utan det är väldigt normalt. Jag tror att om du går in i ett omklädningsrum i den här typen av elitföreningar så är det väldigt förekommande. Men om du vågar prata om det, och jag brukar säga inför stora matcher, om man är lite nervös till exempel, så föredrar jag att prata med mina lagkamrater om det och öppna upp och säga fan, en tuff match idag, jag är lite nervös, hur känner du? Och då får man ofta höra tillbaka, jag är också nervös. Då kan man enas och säga, vet du vad, vi har varandra, det är inga problem, vi har gjort det förut. Och så kommer man ner lite i varv. Och det är samma sak med sådana mentala svårigheter. Är det långt ändå fortfarande i den här miljön för att komma över den där linjen? Ja, det är jättelångt. Är det det? Varför? Nej, men det finns ju en extrem kultur inom toppen av näringsliv, elitidrott, där det är äta eller ätas och man vill inte ge någon form av visa någon form av svaghet. Vilket jag förstår också på något sätt, för att du slåss varenda dag mot likasinnade, du slåss mot folk som är extremt duktiga. Så det är svårt det där. Men jag tror att det blir bättre och bättre och fler och fler personer som är öppensinnade och förstående inom den här typen av verksamhet som kan se bort från att det är en svaghet utan istället tänka att okej, det här är en person som är på den här nivån. Vad händer om vi kan få den här personen att må ännu bättre mentalt? Då kommer den personen kunna nå ännu en nivå. Så att för mig är det någonting som bara kan göra bättre om man blir bättre på att prata om det. Enskilt största motgången? När jag jag bröt nyckelbenet i Malmö hösten 2021. När jag hade gjort en ganska bra sommar. Vi klev precis in i Champions League gruppspelet och jag hade varit med på de flesta matcherna och spelat under Champions League-kvalet och så hade vi precis tagit oss in i Champions League gruppspelet och då på söndagen inför typ första omgången mot Elfsborg borta så bröt jag nyckelbenet efter en kvart och missade hela Champions League-gruppspelet som har varit en barndomsdröm hela livet att få spela Champions League. Det var surt. Samma gång som man var glad kollektivt när vi hade tagit oss dit så var det individuellt väldigt tufft. Jag tror att det är helt okej och förståeligt att känna att det är surt och missa det. I Champions League-gruppspelet. Så det är någonting jag strävar att få förhoppningsvis chansen att göra. Men nu är du hel och frisk och förbundskaptenen känner dig. Ja, det stämmer. Stämmer det att du var med i bruttotruppen, hans första bruttotrupp? Ja, det stämmer. Sen skadade jag mig
i knät förra våren där. Precis innan den första samlingen var. Dålig timing med skadorna. Ja, det var lite dåligt. Det är väl aldrig bra timing med skador, så att, det är ju så tyvärr. Sen har jag inte varit med sedan dess. Har du haft någon kontakt med honom? För du hade honom i Malmö. Ja, nej, vi har inte haft någon kontakt. Okej, bygg ditt case. Din största styrka för att kunna ta en högerflankplats. Ja, du vill ju nog att jag sitter och bygger ett case. Jag kommer tyvärr inte göra det, för jag har kommit lite till ro med mig själv, att ju mer man tänker på att jag vill försöka slå mig in i ett landslag eller att jag vill spela Champions League igen, så känns det som att det inte riktigt närmar sig. Utan jag tror att jag måste försöka prestera som jag gjorde här idag varenda vecka, och då kommer det komma närmare. För det var också så det var innan jag skadade mig förra våren, att jag hade ett väldigt bra mentalt fokus, presterade varje match i AGF, och så känner man att man kom närmare någonting sånt. Så att det får mitt case då. Om det inte finns något case kanske inte finns någon. Nej, men man ska väl inte heller ropa ut sina svagheter framför alla. Vad är du mest stolt över? Mest stolt över? Min familj och min flickvän. Vi pratade om det här om dagen på hotellet i lag. Vi hade ett stort möte om vad ren lycka är. Och vi diskuterade i stort sett enbart fotbollsrelaterad lycka. Och jag satt och kände att det är jättebra. Man kan absolut finna lycka inom fotbollen, men jag kände också att ren lycka är att vakna upp utan så mycket bekymmer, utan att vara sjuk, känna sig frisk och familjen är välmående och kunna umgås med flickvän och vänner. Så jag är nog mest stolt över att jag har en fint, välfungerande familj och en bra flickvän. Så talar en mogen 27-åring alltså, eller hur? Och då tänkte jag ändå avsluta med, men du kanske har ytterligare någon nivå. Vilken är drömmen? Nej, men det är klart att man har drömmar. Fotbollsrelaterade drömmar har jag definitivt. Jag har haft ända sedan jag var liten. När jag var liten drömde jag om att jag skulle spela i Real Madrid. Nu är jag lite mer realistisk och tror inte riktigt att det är just nu vad jag ska drömma efter. Även om man aldrig ska säga aldrig. Men det är mer att man vill såklart kunna ta steget till någon bättre liga. Och en dröm är definitivt ett landslag. Jag tror det är det största privilegiet man kan få som fotbollsspelare, att få representera sin nation. Så att det är en dröm jag har. Så efter de stora livsfrågorna så kommer en fotbollsdröm i alla fall. Jag har definitivt många fotbollsdrömmar. Lycka till! Ja, tack så mycket. Tack Felix. Tack.